När jag nyss pratade om avtalsparter så pratade jag ju om rättssubjekt som agerar gentemot varandra utan några mellanhänder egentligen. Alltså att om du och jag ingår avtal med varandra genom att vi gemensamt i ett samtal så här eller i en brevväxling eller vad som helst kommer överens om någonting, då ingår ju vi som, då ingår du och jag avtalet direkt utan några mellanhänder. Man kan också och detta sker väldigt ofta faktiskt, ingå avtal genom så kallad fullmakt. Och så finns det olika typer av fullmakt och så finns det andra typer av sådana här mellanmän som det kallas. Alltså där man ingår avtal, där avtalsparterna egentligen inte förhandlar med varandra utan med en mellanman. Det finns andra typer som inte är just en fullmakt, men fullmakten är kanske det vanligaste och det är därför vi ska prata lite extra om det nu. Så får vi se om vi återkommer någon annan gång till andra typer av mellanmän. Men ja, fullmakt helt enkelt. Vad är då fullmakt för någonting? Och det här regleras i avtalslagens 10 § och framåt. Och då så står det så här, eller ja, jag har skrivit om det lite. Genom att ge någon fullmakt att teckna avtal med tredje man blir huvudmannen bunden vid avtalet så länge fullmäktige tecknar ett avtal som håller sig inom gränserna för fullmakten. Här är lite begrepp som jag kanske borde ha fetmarkerat egentligen, men det har jag inte gjort. Tredje man, vad är det då? Jo, om vi säger så här att jag ber dig ingå avtal för min räknings skull. Då är det du och jag som pratar om detta. Det är du och jag som på något sätt ingå ett avtal om att du ska få ingå avtal med andra. Alltså jag ger dig fullmakt att ingå avtal för min räkning med någon annan. Och den där någon annan är tredje man. Tredje man återkommer som begrepp ofta i juridiken. Och syftar då till att det finns någon mer, någon annan med i bilden som inte är en del i själva fullmaktssituationen som i det här fallet. Och det kan vara i andra situationer så är det andra. Men alltså, det handlar om att det finns någon så utomstående som på något sätt ska blandas in i själva den här, i det här fallet då, i avtalet. Så om jag ger dig fullmakt att agera och binda mig vid ett avtal så är det inte du som blir bunden. Utan huvudregeln det är att det är jag och tredje man som ingår avtal med varandra. Du är bara en mellanman som liksom förmedlar själva avtalet och förhandlar själva avtalet. Fullmäktige, ja precis, det står ju så här, tredje man blir, om man då ingår då med avtal med tredje man så blir huvudmannen bunden så länge fullmäktige. Huvudmannen, ja det är då jag som är den som ber dig ingå avtal för min räkning. Fullmäktige, det är då du, den som har fått en fullmakt. Och fullmaktens gränser, det är det vi ska titta lite närmare på nu, för det här är väldigt viktigt att tänka på, att jag blir inte som huvudman alltid bunden. Utan huvudregeln är att jag blir bunden om du som fullmäktige håller dig inom de gränser vi har satt upp. Och då finns det två typer av sådana här gränser, behörighet och befogenhet. Behörigheten, det är de villkor som framkommer av själva fullmakten. Om vi ska titta på olika typer av fullmakt snart, men om jag skriver ett brev och ber dig visa upp det här för tredje man och säga titta här, jag har fullmakt att ingå avtal för min huvudmans räkning. Då är det behörigheten. Vi ska titta på exempel också på det här sen. Men det kan till exempel vara att du får sälja min cykel eller du får sälja min bil. Så då står det i fullmakten, behörigheten är sälja huvudmannens bil. Och det här är då om behörigheten överskrids, alltså att du gör något annat, du hyr ut min bil istället för att sälja den exempelvis. Då är det inte ett, då har jag som huvudman inte blivit bunden av det här.
Utan huvudregeln är alltså, om man håller sig inom fullmaktens gränser, där behörigheten är en sådan, då blir jag som huvudman bunden gentemot tredje man och inte du. Behörighet, alltså det som liksom framkommer, de villkor som framkommer utav själva fullmakten. Befogenhet, ja, det är mer detaljerade villkor som jag kanske bara lämnar till dig. Vi ska se exempel på det snart också, men du får sälja min bil för 50 000 kronor. Ja, behörigheten är sälja bil, för det står i fullmakten, eller det är det som det är ett villkor som tredje man känner till. På något sätt känner tredje man till, du får sälja min bil. Då är det behörigheten. Befogenheten är för 50 000 kronor. Och då är det så att huvudregeln är att det enligt 11 §, det är ogiltigt om du då ingår avtal för min räkning, jag som huvudman, med tredje man, där du inte håller dig inom befogenheten. Och tredje man är i ond tro, alltså insåg eller borde ha insett att du gick utanför fullmaktens befogenhet. Då är huvudregeln att det är ogiltigt avtal. Jag är inte bunden. Är däremot tredje man i god tro, alltså tror att du håller dig inom befogenheten. Tredje man vet att du håller dig inom behörigheten. Tredje man tror att du håller dig inom befogenheten. Ja, då kan jag bli bunden som huvudman. Och då får man titta på, då är det andra rättsföljder också av att då kan jag rikta anspråk gentemot dig att du har ingått ett avtal som du inte skulle med villkor som du inte skulle och sådär. Så det kan ju bli en tvist då mellan dig och mig i det läget som du som fullmäktig och jag som huvudman. Men i min relation till tredje man så kan jag fortfarande vara bunden i så fall. Om tredje man är i god tro, alltså tror att du har hållit dig inom befogenheten. Olika typer av fullmakt då. Självständiga fullmakter. Där har jag tagit ett sådant exempel. Ett meddelande direkt till tredje man. En form av skriftlig fullmakt är ju det vanliga här. Att jag ger dig som sagt var ett brev eller ett papper där det står du får sälja min bil. Då är det en så kallad självständig fullmakt som du kan visa upp och som jag säger att den här ska du visa upp och visa för tredje man att du är behörig att ingå avtal i bilförsäljning med mig som huvudman och tredje man som avtalspart. Ett annan sån här självständig fullmakt, det är ställningsfullmakten. 10 §, andra stycket. Det här skriftliga fullmakten ser vi här, 13 §. Så. Eller jag glömde säga det, men det står det. Ställningsfullmakten, 10 §, andra stycket. Och det är om man är anställd, exempelvis som butiksbiträde, då faller det sig naturligt att man får sälja de varor som finns i affären. Det vore jättekonstigt om man inte fick göra det. Och då skulle man kunna säga, om jag ska exemplifiera lite här, så kan man säga att behörigheten där, det är det som liksom framgår för tredje man, framstår för tredje man som det normala att jag som butiksbiträde får göra. Alltså jag får sälja, om jag jobbar i en klädesaffär så får jag sälja tröjorna som finns där i. Det vore konstigt om jag inte skulle få göra det. Och då ingår jag som eller du som butiksbiträde, om vi fortsätter säga att det är du som är då fullmäktige här, och jag som är då, eller om vi säger att jag är bolaget här, ja precis, det vill säga att det är ett aktiebolag eller vad som helst, det är en juridisk person som äger de här varorna som du säljer. Då ingår ju den här juridiska personen avtal med tredje man, med dig som mellanman, som genom ställningsfullmakten. Och behörigheten sälja de här tröjorna, helt okej. Befogenhet. Ja, det kan man ju tänka sig att, eller vi kan förresten stanna vid behörigheten och ta ett exempel på vad som inte faller inom behörigheten. Om du säljer hyllorna där tröjorna ligger på. Det är normalt sett inte att anse som sånt som faller inom ställningsfullmakten för ett butiksbiträde.
Och då kan man säga att då har du ju gått utanför behörigheten och då har vi inte ett giltigt avtal mellan den juridiska personen som äger, som har affärsverksamheten och tredje man. Och så kan man ju tänka sig här olika typer av befogenheter här också. Men det är inte lika tydligt som i andra. Alltså, ofta så är det så att priset står liksom på tröjan och det är det priset som man får sälja det till då. Så att det blir inte lika stor uppdelning här, utan behörigheten här är det centrala. Vad får jag som butiksbiträde exempelvis då, om det är det vi tittar på att göra? Jo, jag får sälja varorna som finns i butiken. Jag får inte sälja inredningen kanske. Det var ställningsfullmakten. Sen finns det osjälvständiga fullmakter. Och här pratar man om uppdragsfullmakt eller paragraf 18 fullmakt kan man säga. Det är en muntlig, alltså inte direkt riktad till tredje man. För då har vi ju en självständig fullmakt. En som liksom talar för sig själv. Det är det detta handlar om. Och det är lite, det här har ju i bevishänseende att göra. Om du har visat upp ett brev där det står att du behörig att sälja min bil. Då är det starkare bevisning än om du bara säger till tredje man att ja, men jag får sälja bilen. Så. Om jag säger till dig att du får sälja min bil. Utan att lämna någon liksom lapp som styrker det här på något sätt. Då har vi en paragraf 18 fullmakt, en uppdragsfullmakt som är muntlig, som du inte kan liksom legitimera, som du inte kan visa för tredje man. Och här har vi det som är intressant att tänka på det här, med det här, det är att vi har ett avsteg från huvudregeln. Så att huvudregeln här enligt 11 §, det är att avtalsbundenhet uppstår vid god tro, tredje mans god tro om befogenheten. Så om tredje man tror att man håller sig inom befogenheten så har vi avtal. I den så kallade paragraf 18-fullmakten så sammanfaller befogenhet och behörighet med varandra. Man kan inte skilja på dem. Om jag säger till dig att du får sälja min bil för 40 000 kronor och du inte har någonting som styrker det här på något sätt, då sammanfaller behörighet och befogenhet. Om du då säljer den för 20 000 kronor så är jag inte bunden. För enligt 11 §, andra stycket, så nu höll jag på att säga, är det verkligen andra stycket? Jag måste kolla det här. Oj. Jag får dra ner den här. 11 §, ja precis, andra stycket. Är fullmakten av sådan beskaffenhet som i 18 § avses, alltså paragraf 18 fullmakt som vi kallar det då, så är rättshandlingen inte gällande mot fullmaktsgivaren, alltså huvudmannen, även om tredje man var i god tro. Så det är ett frånsteg från huvudregeln som annars alltså säger att, ska jag hitta tillbaka till var vi var. Här var vi. Så. Ja, mycket ingående reglering här och så. Det ni ska känna till, de begrepp som tas upp här. Vem är huvudman eller fullmaktsgivare? Vem är fullmäktige och tredje man? Behörighet, befogenhet. Ställningsfullmakten är någonting som är viktigt att känna till. Och så här. Sen, ja, att om du visar upp ett papper där det står att du har behörighet att sälja bil så är det då en självständig fullmakt. Om du bara säger att jag får det här så är den osjälvständig och då sammanfaller alltså behörighet och befogenhet. Och man blir som huvudman då, fullmaktsgivare, inte bunden även vid tredje mans goda tro om exempelvis pris eller så. Vi tittar på exempel här. Exempel på giltigt avtal genom fullmakt. Carl Carlsson ger sin vän Peter Petersson i uppdrag att sälja Carls bil. Uppskattat marknadsvärde 50 000 kronor. Behörighet, sälja bil. Befogenhet, alltså det som man inte vill. Och just det här glömde jag säga, det här är ju intressant. Varför skiljer vi på behörighet och befogenhet? Varför har vi någonting som heter befogenhet? Ja, ni kan ju fundera lite på det om ni vill, så kan ni pausa filmen här så fundera lite. Varför vill man inte visa för tredje man alla möjliga villkor?
Och det, man motiverar det ofta med att om du på den här fullmakten som du visar upp står att du får sälja min bil för 50 000 eller för 40 000 kronor, det lägsta möjliga, då kommer jag ju aldrig få mer än 40 000. Tredje man som i det läget säger att jag kan betala 50 000 för det är ju inte så där jättesmart kanske. Utan då säger de ja, men då tar vi det för 40 000, för det ser jag ju här att det är det lägsta möjliga som jag kan få igenom det här på. Om behörigheten som framgår bara är att sälja bil och den befogenhet som jag har sagt till dig lämnat är du får sälja bil för så minst 40 000 kronor. Annars får du inte sälja den. Då är det befogenhet, den här prisinskränkningen där. Om Peter då i det här fallet säljer bilen till Lina Svensson för 45 000 kronor. Ja, då är vi ju inom behörigheten sälja bil och vi är inom befogenheter lägsta pris 40 000 kronor. För 45 000 kronor är ju mer. Exempel då på ogiltigt avtal. Ja, i samma situation. Behörighet sälja bil, befogenhet lägsta försäljningspris 40 000 kronor. Men Peter säljer bilen till Lina för 5 000 kronor. Lina borde ha insett att Peter överskred sin befogenhet. Därför är avtalet ogiltigt. Och ta något exempel här. Om han istället säljer bilen för 5 000 kronor. Det är så långt ifrån marknadsvärdet på den här bilen. Så det borde. Lina har väldigt svårt att hävda att hon är i god tro här. Borde vara, hon borde inse, hon har insett eller borde ha insett, och det är det som är förutsättningarna för ond tro, att Peter frångick befogenheten. Därför är det inget bindande avtal. Om hon istället, eller han istället hade sålt bilen för 35 000 kronor, då kan man börja mer kanske diskutera om Lina tror bara att hon gör ett bra klipp. Men okej, det är nog så. Han får nog sälja den för 35 000 kronor. För det är så pass nära marknadsvärdet. Så det kan ju vara okej. Då är vi nog i en situation där jag som huvudman då, eller jag i det här fallet då, Carl Carlsson, blir bunden gentemot Lina. Men inte i det här fallet där det är så stor skillnad mellan marknadsvärdet och det pris som avtalas mellan fullmäktige och tredje man. I det här fallet då mellan Peter och Lina, för att då borde Lina inse att det här är inte, här står det inte riktigt rätt till. Ja, det här var avtal genom fullmakt. Frågor på det får ni supergärna ställa till mig.